Vad roligt. Är det många, sjunger ni hela familjen eller? Ja. Det gör det. Pappa också? Nej. Han får inte kanske, eller? Nej, inte dra i Greta så. Sjunger han dåligt? Är det din pappa här idag? Nej. Vet du, vad ska du sjunga för låt? Hajer med Erik Rövard. Ah, just det. Idolvinnarlåten där. Vi lämnar över till dig. Hajer med Josefin.